Malmgren till Södling just. Tar sig in och skjuter rakt på Forsman. Och då kan Bobby Edberg klappa in den där volleyn när Måns par sköt sig ner här ute och ja, hänger tvätt får man använda det uttrycket. Det är väl vad han gör när han ska gå ut och fånga bollen och när han inte lyckas då utnyttjar Bobby Edberg. Lindström här nu. Och där i mål! Ja, Lindström är lite överallt i det här anfallet och det är också han som får avsluta efter 18.44 kvitterat här i IFÖ Arena mellan Sirius och Dalen. Skott och räddning Steinek. Svänger åt andra hållet, Malmgren lyfter fram den bollen och på returen så sitter den Kevin Södling efter 8.05. Så skickar han in sitt sjätte mål den här säsongen. Och det är en spelvändning som ger Sirius det här ledningsmålet. Svan vidare på Kronberg. Kliver in och skjuter men Steinek fortsätter att hålla tätt i den här andra perioden. Och kolla vilket mål från Ketil Kronberg. Lagkaptenen levererar sitt 14:e mål den här säsongen efter 14.20. Efter en riktigt läcker styrning. 15 sekunder kvar när Johansson drar iväg det skottet. 10 sekunder kvar bara då på utvisningen. När bollen letar sig in i mål, Peter Berliner som gör det. Efter 9.48 så tar man ledningen i Sirius återigen och man gör sitt 12:e powerplay-mål för säsongen. Och Ljunggren har ju haft en väldigt fin säsong så här långt och kolla på skottet från Victor Nystedt. Ja, det där är patenterat från Nystedt. Han brukar göra så där, skjuta från halva plan. Och det gör han ju så rätt i. Olsson som jagar efter Harnesk gör det ganska så framgångsrikt även om Harnesk får upp bollen. Och Åkerlund i yta, Åkerlund knäpper iväg skottet i mål. Dalen i ledning för första gången i matchen och Anton Åkerlund med mål för andra matchen i rad. Mycket, mycket viktig brytning av Anton Åkerlund men målet kommer ändå. Jocke Olsson är det som kvitterar efter 16-18. Vi har lika läge återigen här i Arena 4-4. Åter är Jocke Olsson som har allt i egna händer. Kan bryta Sirius svit på två förluster och gör ju det. Jocke Olsson sätter i straffen, Sirius vinner och vilken start då för nya tränaren David Ahlmark som ser till att få en vinst direkt i sin första match. Den nygamla tränaren alltså som är tillbaka i Sirius.